Tjena, hej hej! Ni tittar just nu på det Fat Cow, Sveriges premiumköttleverantör online. Vi levererar hem varor direkt hem till din ytterdörr på 2-3 dagar efter att du har beställt. Och nu är det dags att planera nyår, den fantastiskt underbara festen. Och vad är bättre än det här? Exakt! Kaviar, guld, diamant eller osietra. Vill man avsluta året med en skön, härlig, god känsla, då väljer man kaviar till maträtterna och kanske lite vagg. Så är du sugen på din kaviar till nyår, klickar du här nere och köper du hem våran fantastiska kaviar som finns med på alla Michelin-krogarna i Danmark. Det går inte av för hackor. Ha det så gott! Hej!